Hej och välkommen till ännu en video. Idag är ett nytt experiment. Vi har med oss självklart barn för det här experimentet. Det är vilka som helst, det är Milla och Tyra. Och vi ska testa för att se om man märker billigt eller dyrt. Tror ni att ni är ni kräsna med mat eller så? Eller nej? Nej. Tror ni att det kommer märka någon skillnad överhuvudtaget? Nej. Droppa en kommentar redan nu om ni tror att vi kommer känna någon skillnad på produkterna. Ja, jag tror inte man kommer det. Så vi kastar oss rakt in, eller? Första produkterna. Ja. Och förresten, är ni på kanalen får ni jättegärna vadå? Prenumerera och likea videon. Så ja. Ja, dagens första test är då de här lite billigare mot de här lite dyrare. Så jag vet inte om de kommer märka någon skillnad. Vart är du? Hej. Okej, nu lägger jag ut en kaka och det är tjejer här på tallriken. Kaka. Det är en kaka. Får jag känna? Vänta, får jag trycka här? Ja, du får känna precis. Det är en ballerinakaka. Får vi smaka? Ja, ska bara äta en tur. Ni ska inte äta upp hela. Va? Jo, jag måste. Annars känner jag inte. Du blir det första ätvideo. Ska ni sitta och äta hela kvällen? Jag har inte tagit det bästa. Men varför tog du inte det bästa då? Du ska man ta i mitten. Jaha. Är den annorlunda konsistens? Är den annorlunda? På vilket sätt är den annorlunda, Milla? Ja. Torrare. Den är torrare. Ja. Märker ni en tydlig skillnad? Den var mycket torrare. Men tänk om det här är en dyrare då? Det kan ju bli. Så nu är alltså det viktiga. Kommer tjejerna att veta om det här är en dyr eller... Det är bara att äta. Tyra. Ja. Och Milla. Mm. Höger hand upp. Då tycker ni att den första kakan var god. Mm. Vänster hand upp. Då tycker ni att den andra kakan var god. 1, 2, 3. Så det är alltså första kakan som var godast. Nu kan ni lyfta på ögonbindlarna. Är ni säkra på att det är en tjej ni har faktiskt det? Yes! Var ettan den dyra? Ja, så ni hade rätt. Ner med ögonbinden. High five. Där ja. Där satt den. Okej, nu har vi kanelbullar. Det här är en sån här påsbulle där det är många bullar. Och det här är ett bageri. Det är bageri bakad. Den borde vara godare. Tänk om det inte är det. Okej, vi testar. Vi testar. Nej men gud, det är inget äckligt, jag lovar. Vad är det? Det är någonting. Bulle? Ja, det är en bulle. Det är en bulle! All right, det är ju rätt. Men nu måste ni provsmaka den för att veta om den är... Känn in konsistensen. Är den god eller hur smakar den liksom? Var den här bra, Milla, spontant? Var den god? Helt okej, okay. Det var inte fantastiskt, säger du, eller? Tyra, tycker du samma? Sådär? Sådär. Japp, tjejer, då ligger nästa provsmakning framme. Gud, vilket... Jag känner att det här är en dyra. Ja. Nej. Nej, var det så? Nej. Den är mycket mjukare. Okej, okay, men smaka då, får vi se om det var en... Ja, det där var en dyra. Okej, är ni beredda för nästa? Kan ni... Ja, ni hade rätt igen. Ja, då går vi ut och hämtar nästa. Ni är beredda? Ja! Ja, Tyra är helt glad med att äta socker. Okej, det här är faktiskt en av dem som det är absolut störst prisskillnad på. Så det här är den dyra och det här är den billiga. Nu ska vi se om tjejerna märker det. Hör ni prasslet, tjejer? Ja, prassel betyder alltid något. Inte. Klara, färga, smaka eller känn. Ni får göra vad ni vill. Ja. Alltså, vad är det för något? Ja, det ska du ta reda på. Och Milla redan Anton smakat. Anton Berg. Nej, det är ingen. Milla rynkar på näsan. Har du aldrig smakat det där? Jag vet. Var det ingen god? Vad var det gott idag? Jag vet inte. Vad är det för något då? Det är choklad. Vet du inte vad det är choklad, ja. Men choklad, hur vet jag? Vad? Ja, men det är choklad. Det är ditt jobb det här. Det är du som är testsmakaren. Tyra försöker fuska. Den smakar för mycket kaffe. Några andra saker som ni har känt i chokladen? Det roliga är att hon inte riktigt gillar och ändå sitter och tar en bit till. Vad tyckte du, Milla? Den var för mörk. Den var för mörk, ja. Tyra? Den var god. Den var god till slut. Ja. Du har smakat in den nu. Ja, då tar vi nästa choklad. Sådär, tjejer. Det här är nya. Ja. De är inte i samma kund. Den här luktar ännu ett. Hallå, den här kan man inte äta. Vad är det? Det var Vad var det där? Vänta. Skölj ur din mun lite mer. Det viktigaste jag och Milla, det viktigaste med det här testet, det var ju inte att veta om det var gott eller inte, utan vilken tror ni är dyrast? Den här. Den sista? Ja, den sista. Ja. Varför? För det är vuxen choklad. Ja, det smakar så mycket
där smakade kaffe. Nästan. Okej, dags för nästa delikato boll. Icas egna och ja, originalet. Nu ska vi se om tjejerna känner skillnad. Är ni redo tjejer? Ja. Tallriken framför er. Känn in. Ja. Lukta in. Tänk på att ni ska ha liksom alla grejer med er. Ja. Det är chokladboll. Mm. Chokladboll, där har vi ett rätt. Oj, Tyra är på med tänderna på en gång. Milla, något spontant. Är den god? Mm. Den är god. Mm. Tyra, är den god? Ja. Så du tänker att, kan du redan nu känna om den är dyr eller billig? Jag vet inte. Ja, nu har vi lagt den nästa. Flingorna eller vad det är på, de var mycket hårdare på den här. På den här? Ah. Så nu får du testa då. Är den där? Ja, mjuk den. Det är inte choklad i den här. Är det inte, är det choklad, inte choklad i den där? Vad är det då? Vad är det där i då? Milla, tycker du att den smakar choklad? Mm. Det men vad fan? Nej. Höger hand dyrt för nummer ett. Och vänster hand dyrt för nummer två. Vänta, jag vet inte. Du ska gissa om det är dyrt eller billigt. Så om jag gillar den första, kan jag säga att den andra var dyrast? Ja. Ja. Okej. Okay. Så båda är överens. Den andra är den dyra. Får vi kolla? Ja, ni får kolla. Det är rätt. Nej, men och du gissade rätt på att det var en delokato också. Ja, och det andra var en delokato. Ja, det är en delokato. Det andra är bara Icas egna. All right, nästa test. Dags för lite dricka. Billigt versus originalet. Dyrt. Och så himla otåliga. En liten skvätt där. Ja. En liten skvätt där till madame. Varsågod och smaka. Vad är det för något? Lukta. Känner du någon lukt eller? Julpust. Nu har du bara börjat gissa på allting. Det är julmust. Va? Jaha, och nu gissar hon på det som du sa. Det var ju en tillfällighet. Är det cola? Nej. Det är cola! Jag tror att det är... Vart har du köpt den? Ja, det kan jag inte avslöja. Om jag köpt den på Ica så tror jag att det är Icas egna gjorda cola. Eller Coops eller Willys eller vad ni har köpt. Den var inte så jättegod. Den var inte god. Nytt glas, varsågod och smaka. Det här är vanligt. Kolla. Den här är dyr. Oj. Oj. Är ni båda överens med att ni tror att den andra är dyr? Ja. Ska vi bara göra så? Nej, den här. Inte den andra. Det är väl samma sak. Exakt. Den här är dyr. Okej, vi gör bara för att då. Vänster. Båda sätter upp hand. Ni tyckte båda att Icas var godast. Jag hade rätt. Nej, alltså det här var den andra. Nej. Jo. Nej, det var det inte. Alltså tjejerna är ju fenomenala på det här. Men jag är ju på riktigt pro. Men mina frågetecken, kände du av att det var Coca-Cola? Ja. Jag sa ju att det var någon hemmagjord. Eller någon hemmagjord variant. Och just det, förra gången vi gjorde mattesterna, då gjorde vi så här... Är du Pepsi Max eller Cola Zero? Vi har kollat igenom, det var nästan 50-50. Ja, det är sjukt. Jag gjorde det på TikTok, då var det Pepsi Max. Svindyrt. Versus billigt, eller vänta lite. Vi tar ännu billigare. Så, tjejer. Nu har ni ett glas med dryck framför er. Och det är vatten. Så varsågod. Vatten? Det är vatten. Drick vatten. Det finns inte billigt och dyrt. Joho, tänk bara om nu liksom, hur smakar det, smakar det konstigt, smakar det salt eller smakar det någonting liksom. Det är vanligt. Ja, bara vanligt vatten. Ett nytt glas som framför er. Varsågod och smaka. Se om det är någon skillnad, känns det, är det godare eller äckligare eller någonting? Känner ni någon skillnad? Det är exakt likadant. Är du helt säker? Ja. Så ni känner ingen skillnad? Nej. Men det är samma vatten. Det andra glaset vatten ni drack var det här, som är svindyrt. Det andra vatten ni drack, det var direkt från kranen. Och ni tyckte att de smakade exakt likadant. Det där är inte värt att köpa. Där tror jag att vilken vi... Vilken är vilken? Vi gör en sammanfattning och det är illa så. Det är inte värt att köpa. Vad kostade flaskan området? 20 kronor för flaskan. 20 kronor. Och det här kostade kanske något öre. Inte ens det. Jag trodde att ni hade lagt i typ toalettvatten i det här och vanligt. Nej, det där var mitt toalettkissvatten. Nej. All right, den sista är faktiskt inget smaktest, utan det är ett känseltest. Kommer man känna kvalitetsskillnad? Det är frågan. Ja, ögonbindel? Ja!
tjejer, då lägger vi fram det första och nu får ni känna. Det är tandborste. Ja, ja, det är det. Men tänk att ni ska liksom tänka att ni inte ser nu och ni måste liksom känna på något annat sen. Och då kan ni göra om det här är den dyra eller billiga. Tänk bara så. Får jag testa den? Ja. Den är oanvänd. I munnen? Ja, den är oanvänd. Känns den proffsig? Hur känns den, Milla? Känns den, hur är kvaliteten? Hård. Då ligger den andra framme. Den här är gjord av trä. Men det är fortfarande frågan om ni tror den första ni hade i munnen eller kände på är dyr eller om det är den andra. Den här var dyr. Oj. Ja, men den är gjord av trä och den är mjukare. Ja. Den är mycket. Ja, men vi gör en omröstning då. Höger hand så röstar ni för att första är den billiga och vänster hand är den dyra. Det är överens. Mm. Den här då? Den gjorde jag i morse faktiskt. Jo, det var några hundar som kissade ner på den. Så tog jag den och så tällde jag till på sådana lite snabbt. Kände ni inte det sura? Nej. All right, tjejer. Det här gick över förväntan. Ja. Så ni kanske kan bli så här professionella smakprovare, liksom ja, kvalitetstestare. Kanske. Vill ni göra till experiment någon gång? Ja. Tror ni att de vill se det? Ja. Då får de tumma upp videon, eller hur? Ja. Men se det. Tumma upp videon! Tusen tack så mycket. Oj, oj, oj. Kan jag avsluta videon nu? Ja, hej då. Prenumerera. Ja, men, som vi brukar göra. Tusen tack för att ni tittade. Vi hoppas att ni gillar den här videon. Och vad ska de göra? Prenumerera och likea videon. Vad bra. Ja. A few inches later. Och nu behöver du tvätta munnen för. Va? Ja. Vi har ätit så mycket godis, måste jag borsta tänderna nu. Mm.